Vi ska nu titta på elektromagnetisk strålning. Och ni har säkert hört talas om radioaktiv strålning, röntgenstrålning, ultraviolett strålning, ljus, värmestrålning, mikrovågor, radiovågor och så vidare. Det är sånt där som vi omger oss av, vi har hört talas om det och så vidare. Och det de har gemensamt är att de är samtliga elektromagnetisk strålning. Och det som all elektromagnetisk strålning har gemensamt, det är att de färdas med ljusets hastighet som betecknas c, vilket ju är en oerhört hög hastighet. Så det har all den här strålningen gemensamt. De färdas med ljusets hastighet. Det andra de har gemensamt är att strålningen består av fotoner. Och fotoner är ett litet konstigt energipaket. Det är en partikel, men den saknar massa. Inte bara att den väger väldigt lite, utan den saknar massa. Men den har en rörelseenergi, den här partikeln. Så på ett sätt beter den sig som materia och på ett sätt inte. Fotonerna rör sig som en våg i en vågrörelse så här. Och den rör sig i en vågrörelse med riktningen från A till B då i ljusets hastighet här. Inte de här våg- och dalarna inräknade, utan hastigheten därifrån till dit går med ljusets hastighet. Som är de här ofattbara stora värdena. Och fotonens energi den kan vi ange då i joule. Och man kan säga att man kan beskriva fotonens energi och beteende med två parametrar. Dels så ser vi här att den här rör sig som en vågrörelse. Och längden mellan två toppar här, det kallas då för våglängd och betecknas lambda-tecknet här. Där är grekiska lambda-tecknet. Våglängden i meter. Och det är den ena saken som kan beskriva. Och våglängden den är alltså olika. Det är våglängden som varierar mellan dem. Annars är allting samma. Det som alltså skiljer synligt ljus från radiovåg, det är alltså våglängden. Det andra sättet man kan beskriva, det är hur mycket den svänger. Antal svängningar per sekund. Och det är det som är frekvensen, och den anger vi då i hertz, som är antal svängningar per sekund eller per tidsenhet. Och det blir så här att eftersom hastigheten härifrån till hit är konstant, så om våglängden här är kortare, det betyder att vi får en våg som kanske ser ut så här med kortare dalar och toppar, då blir också frekvensen mycket snabbare. Och frekvens och våglängd har ju här ett samband. De här två, produkten av frekvensen och våglängden, är konstant, nämligen ljushastigheten. Så det betyder ju att är våglängden kort så måste frekvensen vara hög för att värdet ska vara konstant. Och är våglängden lång, är den våglängden stor, så blir frekvensen låg. Vi kan också se på ett annat samband här att E betecknar ju fotonens energi då. Och fotonens energi kan vi uttrycka som H Plancks konstant, det är ett konstant värde då, gånger ljushastigheten. Så värdet här är täljaren, det är alltså ett konstant värde. Men energin då är de här två gånger varandra delat med våglängden. Och då ser man ju då att ju längre våglängd vi har här, desto lägre blir energin. Det ser ni i formen här. Högre våglängd, lägre energi. Och så är det, ju längre det är mellan vågtopparna, desto lägre energi har strålningen. Och långt mellan vågtopparna, det har vi här bort igenom. När vi har radiovågor exempelvis. En väldigt långt, det kan vara upp till kilometer mellan topparna. Medan när vi har
radioaktiv strålning, kosmisk strålning, så är det väldigt, väldigt kort avstånd mellan vågtopparna. Till och med som vi kan säga som kanske är en miljardels meter emellan de här, jämfört med 1 kilometer här borta. Så det skiljer otroligt mycket. Och tittar vi på det synliga ljuset till exempel här, så kan vi konstatera att den kortaste våglängden för synligt ljus, det är 400 nanometer, och det motsvarar då blåviolett. Det är den kortaste energin. Och kort våglängd sa vi då hade hög energi. Kort våglängd, hög energi. Medan i andra änden av synliga ljuset har vi 700 nanometer. Nano betyder ju 10⁻⁹, alltså miljarddel då. Så miljarddels meter är enheterna. 700 nanometer, det är då en längre våglängd, och då har vi lägre energi då. Och där blir också att har vi den som har kort våglängd, den får också högst frekvens. Och den som har längst våglängd, den får då lägst frekvens där. Så det är olika sätt att beskriva elektromagnetisk strålning.